intresserade, kika på Försvarsmaktens hemsida och se vad de testerna innehåller. Testerna görs på tid, men att sådana datum och förbereda sig, det är inget tips för oss. Man kan till exempel öva upp sin talsförmåga och koncentrationsförmåga. Och som sagt, testerna är på tid, men det är inte instruktionerna. Det han fäller, det kallar man IR-facklor. De används för egen skydd och till för att lura värmesökande jaktrobotar. Henrik, som bara går rakt upp. Så var det.